Per den här då, undersök om x är lika med 5,2 är en rot till ekvationerna. Ska vi se. Så om vi skulle sätta in värde på x, så är det 14. Så tar jag med x är lika med, nej, inte med x nu, det är 5,2. Är lika med 2 multiplicerar med 5,2. Så tar jag med 2. Så har vi, om vi kommer 0 där, så har vi 8. 8. Och den här blev 13. Så har vi 8,8 är lika med 4. 10,4. Så tar jag med 2. Så har vi 8,8 är lika med, är inte lika med, här frågar jag ju, är inte lika med 8,4. Om vi tittar på den här då, B, så har vi 15 multiplicerar med 5,2 och därmed 24 dividerar med 3 multiplicerar med 17, vi kan väl räkna den direkt. Så har vi 51. Är det lika med 2 då? Det var en fråga. Så har vi 15 multiplicerar med 5,2. 15 multiplicerar med 5,2. Så har vi 10. 3. 5. Och sen 7. Så har vi 78,0. Då har vi 78. Och därmed 24 dividerar med 51. Eller lika med 2 då. Så har vi 90,102. Dividerar med 51 är lika med 2. Då är det 2 är lika med 2. Så här är det nej. Här är det ja.